Jag heter Johan Nilsson och arbetar på museet här och jag jobbar med flytt och logistik. Tar hand om alla föremål inför renoveringen. Ja, vi är inne i vår konstavdelning som vi har tömt från konst och föremål på alltihopa och förvarar i ett annat magasin. Och nu så ska renoveringen börja här uppe med nya golv, väggar, görs i ordning. Ja, nu står vi i gamla Östgötaliv som vi har rivit. Det är allting tömt på föremål. Så nu börjar vi renoveringen här inne så vi kan börja bygga en ny kulturhistorisk utställning. Ja, nu är vi i källaren i gamla huset och här ska vi återskapa utställningslokalen som byggdes 1939. Som ni har sett så befinner sig huset i olika faser och här nere i arkivet är vi nu färdiga och för att flytta in med våra kapslar.